Tja allihopa. Jag tänkte berätta om hur ni killar kan bli smartare när det gäller oss tjejer. Man kan ju tro att många killar är fruktansvärt efterblivna. Och man undrar ju om de ens har en hjärna där inne i huvudet. Alltså jag har ju träffat på många snubbar och ja, det är många som skriver liksom, och man undrar ju vilken planet män kommer ifrån liksom, när de är så jävla fucking dumma i huvudet liksom. Och man blir ju som kvinna jävligt trött på män. Speciellt som för mig liksom, som får så jäkla många mess liksom på Instagram och Facebook. Liksom, man får ju mess liksom varje minut. Och jag fattar inte männen, för de får ju ingenting, de får ju inga mess. De kanske får ett meddelande en gång i månaden. Så att de kan inte ens sätta sig in i vår situation liksom. Varför skulle jag liksom skriva till en man som inte har någon profilbild, inga vänner på Facebook och han har inte skrivit någonting om sig själv? Alltså det är ju helt absurt. Liksom jag har ju så många män som står på kö, liksom jag skulle kunna ringa någon om jag ville nu och ringa och säga att hej, jag vill ha sex. Men det gör jag ju inte, för att jag är så jävla kräsen. Och jag vill ju inte liksom, om jag vill ha sex med någon så vill jag ha ett förhållande med den personen liksom. Rent privat. Och då brukar killar bli ganska rädda då. För att, ja. Och då blir ju inte jag intresserad av dem om de inte vill ha ett förhållande. Varför ska jag ha sex med någon privat om inte den har vill ha ett förhållande? Alltså det är okej, det kan ske ibland, men ja, det är ganska jobbigt, för jag brukar ju bli kär. Så då brukar det inte vara så länge sedan. Men i alla fall, om ni killar kan ju sluta skriva hela tiden, för det kommer bara leda till att vi tjejer kommer blockera er sen, för att vi får så jävla många och vi klarar inte av att ni håller på och ringer på Facebook, så det kommer leda till att vi blockerar er liksom. Och så finns det de män som ringer till min telefon, alltså bara för att jag jobbar med det jag gör liksom, spelar in filmer då, vissa typer av filmer, så behöver det betyda att jag är ett objekt som är till för alla. Och det tror alla, liksom, de tror liksom att det, nu är det fritt fram här att ta och göra vad man vill med den här bruden, men så är det ju inte. Liksom, jag har ju också en rättighet att säga nej, liksom, men det verkar inte de här männen förstå, liksom, de är grottmongon. Liksom, de tror liksom bara, att man kan göra vad de vill. Alltså, jag har verkligen blivit kräsare nu på senare tiden, för att man vill ju inte träffa något jävla fucking grottmongor som inte förstår liksom. Man kan inte ens, sådana som inte ens kan stava eller sådana som liksom inte vet hur de ska säga i telefon till kvinnor liksom. Alltså typ om man säger och ringer så här bara, hej, vill du knulla med mig? Man bara, alltså det där är ingen seriös förfrågan. Alltså ringer man och säger så till ett företag bara, hej, vad kostar en bil? Nej, det gör man inte, utan man säger liksom vad man heter och liksom vad man vill göra liksom. Alltså, så att jag vill ha mer respekt från män alltså. Liksom, när man ringer till mig så är det som att man ringer liksom till en vanlig firma liksom och vill beställa någonting, boka någonting, bestämma en tid liksom, en träff. Men ja. Det förstår inte, men de tror bara, ska du knulla eller? Det kommer nu, jag är stor kuk, jag runkar och sprutar nu, jag sprutar, Oj, men så är det ju fan, alltså ärligt talat. Man säger så här, bara, hej, jag heter Ragnar. Jag skulle gärna vilja träffa dig. Ja, och sen säger man hur lång tid och hur länge man vill ses. Och sen så kommer man överens om någonting, alltså det är ju alltså ett helt vanligt vuxet samtal. Men man, alltså en del män har inte mognat. Alltså de mognar ju senare än vi kvinnor. Men det finns ju någon män som är 50 år och har fortfarande inte mognat. Och de vet fortfarande inte hur man behandlar kvinnor och inte undra på att de är singlar. Liksom. Alltså när jag träffar en man. Alltså jag vill ju gärna bli omhändertagen. Liksom att han liksom ser mig, respekterar mig. Håller upp dörren,
bjuder mig på hemlagad mat, så att man kan laga mat, liksom städar, och han gör saker för mig liksom, och liksom bara också kollar på mig, liksom bara på mig och så. För annars vill man ju inte ha en sån man som inte ser en liksom. Jag kräver ganska mycket uppmärksamhet när jag träffar någon liksom. Så det är ganska höga krav. Ja. Men alltså det finns verkligen de män som tror bara, men det är ju bara liksom, bara hon ser mig och bara vi träffar oss är det lugnt. Men nej, jag vill att man ska behandla mig som en riktig kvinna och inte som ett jävla fucking objekt. Alltså jag vill kanske att man ska behandla mig till och med bättre än vad man behandlar andra kvinnor liksom. Bjuder mig på fin mat, ge mig presenter, kallar mig för drottning, kysser mina fötter och så vidare. Ja. Alltså kraven blir liksom högre och högre ju äldre man blir och desto ju snyggare jag blir också. Så nu vet ni men hur ni ska vara mot oss kvinnor och speciellt mot mig som har väldigt höga krav. Som vill bli behandlad som en drottning och inte som en kvinna. Bye bye.